att jag tycker om att dreja liksom. Det låter inte så jävla cool att jag tycker om att dreja, men jag gör fan det. Jag vet fan vad det är. Det är som att man håller i någonting så här skört, något litet liv, så man när sen ska bara... Så bara flyr ut alla håll. Gubben, jag vill dreja. Nej, sluta! Håll käften, jag drejar! Ibland så lyckas jag inte göra det, jag bara håller fingrarna kvar. Så trycker jag långsamt, långsamt. Då kommer en vas bara plötsligt, bara växer i handen på mig så här. Titta, Bubben, vad duktig du är. Det är jävla skit, det är skithäftigt liksom. Kan man aska i? Titta vilken fin du har gjort här. Ja. Titta här, Bubben. Den är söndrig här. Va? Ja, ja. Det är en dag imorgon.